Karavan med fyrhjulsdrivna bilar, det var inte lätt att säga ens en gång, i Kristinehamn. Terrain Touring Sweden kallas det här för. Och när vi var ute och hälsade på och skulle filma med, så upptäcker vi att det fanns en kristinehamnare med. Vem är du? Jag är Lars Karlstedt och jag är bördig från Kristinehamn här, bor numera i Skåne. Hur länge sedan var det du flyttade härifrån? Ja, det är många år sedan nu jag gjorde det. Så jag har bott i 30 år, har bott nere i Skåne. Och nu är du här med ett helt gäng som åker fyrhjulsdrivet. Ja, det är vi. Vi är ett gäng då som kan köra den här Terrain Touring Sweden, som är då en äventyrsresa med bil genom Sverige. Från Simrishamn i söder till Kiruna i norr för att uppleva midnattssolen. Och vi är då bilar från 7 nationer, och från och med idag så är vi bilar från 8 nationer som åker den här äventyrsresan. Ja. Och nu är det då den 30 juni och ni hamnar till Kristinehamn och ute på A9s område. Det här med att köra i skogen, kan ni göra det hur som helst? Nej, det är strikt reglerat. Terrängkörningslagen förbjuder all körning ute i terrängen. Och därför har vi då ett fint samarbete med armén där vi får låna deras övningsfält och de fältet som är avsedda för terrängkörning och utbildningsområden. Och det är tur vi har det, för då kan vi utveckla det här vidare. Att lära då vanliga civila att köra då terräng med sina fordon. Många köper en sån här familjeterrängbil och kanske aldrig har varit ute och kört någonstans, utan de bara åkt landsväg. Mm. Ja, för fyrhjulsdrivet är ju populärt, men att man har ju få möjligheter kanske att testa det. Men man har det, och det vi vänder oss till för den här resan, där ingår det utbildning. Vi kör en dag, ligger still en dag. Och den här touringdagen när vi ligger still, då använder vi förmiddagen åt utbildning. Sen har vi då på middagen ett lunchuppehåll, och i samband med det så får man då köra lite fritt och prova på vad man har fått lära sig på förmiddagen. Och så avslutar vi dagen med en safaritur som är längre, där vi kör då under varierande förhållanden. Och där man får tillämpa fullt ut vad vi har lärt sig på förmiddagen. Är det väldigt svårt att köra i terräng med fyrhjulsdrivet? Ja, väldigt svårt är det inte, men det är lite speciellt. Man måste förbereda bilen på ett speciellt sätt, och bland det viktigaste är att man släpper eller justerar lufttrycket på rätt sätt. Går man i normala fall på landsvägen mellan 2 kilo, det kanske gör med 3 kilo i sina däck, så måste du komma ner på 0,8 till 1 kilo när du åker i terrängen. Och det är en förutsättning att ta sig fram både på sand och i lerigt underlag, att man tar ner ringtrycket. Ibland får den ju för sig lite det med att köra fyrhjulsdrivet. Det ska vara den riktiga, extrema, häftiga, ombyggda bilar. Men det här är standardbilar det som ni åker i. Det här är rena standardbilar som du köper direkt, om du säger, från en bilföretag. Du har sett till och med vanlig folkvagnsbuss som har fyrhjulsdriven. Ja, det är det. Och den tar sig fram galant på den här turen vi gör här. Och det är det. Och det är det finessen med det här. För att de här specialbilarna, de har sina dagsträffar där de kör sitt på. Men den här turen, här ska alla bilarna kunna köra då från Simrishamn till Kiruna. Och organisation som står bakom? Vi är 3 samarbetspartner. Det är Svenska Bilsportsförbundet som jag representerar. Vi har Peter Öjerskog från tidningen 4Wheel Drive. Och vi har Mats Svensson då från Svensk Land Roverklubb. Och du är knuten till Bilsportsförbundet. Vad gör du när du inte är på den här resan?
Ja, i vanliga fall mitt civila arbete, jag är då tekniker inom Vasa Försäkring. Och ja, sysslar då med fordon där. Ja. Men vad har du haft för anknytning till bilsport förut? Jag har själv varit aktiv och kört. Det är ju många gamla kristnamnare som har gjort det, så då, ja, du känner en del. Ja, jag gör det. Så, så att min aktiva tid har jag varit här uppe i Värmland då. Så du känner en och annan broder Palm och sånt här? Ja, mycket väl. Ja. Ja, vi träffas ju regelbundet. Eftersom jag har då kvar, om att säga, jag har sommarhus i Kristinehamn. Så, och Torsten Palm har ju också sommarhus här, så vi träffas om somrarna här. Och det pratas mycket bil då förstås? Ja, det gör det. Men vi försöker när man träffas då familjevis att undvika bilspratet lite. För att det kan bli för mycket ibland också. Men det här nu med fyrhjulsdrivet, det här är ju inte några farttävlingar på något vis, utan det gäller att köra klokt bara. Ja, det här är ingen tid, ingen fart att prestera, utan här gäller det bara att ta sig fram, och säger. För att det är inte tävling på något sätt, utan det är utbildning. Men det gäller också att fånga upp sådana som har intresse av det här och kanske har fyrhjulsdrivet och inte någon gång får prova på att åka i naturen. Ja, det vi vill med det här att man ska komma till oss och ta del av det här, att få lära sig. Och vi pratar då vad terrängkörningslagen innehåller, hur strikt den är i verkligheten och hur lätt det kan vara att köra med sånt här när man får rätt utbildning. Att göra i ordning bilen, man säger, och framförallt lära sig själv att köra det här. För det är svårt också, för att det är lätt att göra misstag på det. Man kan få en tumme stukad och grejer, man inte håller ratten på rätt sätt och såna här grejer. Men det får de lära sig de här dagarna. Du pratar om att det har blivit 8 nationer. Den sista nation som har tillkommit här nu, vad är det? England. Ja, så det sista. Men vi står framför en bil som är lite speciell, sa du. Ja, det är en koreansk bil som är med och åker den här turen. Och den bilen, det är den enda bilen som finns i landet. En Ssangyong Musso heter den. Den bilen går med som testbil på den här turen. Den kommer att säljas i Sverige, börjar säljas under hösten här. Du får säga vad han hette en gång till. Ssangyong Musso. Ssangyong Musso, det ska vi lära oss. Kommer han att heta det när den introduceras sen också? Ja, det kommer han att heta. Och den här bilen är då byggd i Korea. Och här finns då en del Mercedes-komponenter i den här. Så det är ett samarbete med Mercedes som den här fabriken har gjort. Och den är mycket väldigt rostad bil. Så det här är en intressant bekantskap. Det här. Och det är helt Sverigepremiär som... Det är en Sverigepremiär. Det här är den första och enda bilen som finns i Sverige. Den finns inte officiellt i landet egentligen. Så egentligen finns han inte heller nu? Nej, men här står han. Här står han. Ja. Ssangyong Musso, vad sa du? Ja, modellen heter Musso. Musso. Ja, just det. Ja. Ssangyong heter fabrikatet. Ja, vi ska väl se, för Hyundai finns ju sedan tidigare. Ja, det gör det. Så det kan bli mer koreaner här. Ja, det gör det. Och avslutningsvis, nu fortsätter ni genom landet uppöver här. Imorgon bitti så lämnar vi då Skymningens camping för färd upp till Ljusdal. Det är det nästa etappmål. Och när kommer ni att se midnattssolen? Den 8 juli ska vi vara i Kiruna. Klockan 24.00 avslutar vi på toppen i Kiruna. Förhoppningsvis i mina solen. Ja, lycka till och ha ett så bra nu på fortsättningen av resan. Tack för det. Tack så bra. Tack så bra.
Välkommen till butiken mitt i centrum som alltid har lågpris. Och just nu så har vi rykande färska kycklinghalvor för endast 18,50. Nästa nya möbler, stolar, bäddsoffor, hotellmöbler hittar hos oss på reprisvaruhuset. Undvik att investera i dyra möbler och utrustningar. Och så hittar du även tavlor, kontorsmöbler, kontorsmaskiner och allt till en bråkdel av nypriset. Vi har 2500 kvadratmeter fullproppat med möbler och öppet vardagar mellan 10 och 19, lördagar mellan 8 och 12. Var vis, kom till repris på Nyhamnsvägen 8. Nu är ombyggnaden klar av museala tullhuset. Du är välkommen att ta en fika eller äta en lättare lunch. Vi har öppet mellan 10 och 20. Vårt leksaksmuseum är det första som är klart. Och här kan du se vad de lekte med förr. Du är hjärtligt välkommen till museala tullhuset i hamnen. Lördag den 8 juli är du välkommen på Ölmebygdens dag. Här visar bygdens företag upp sin verksamhet, allt från grönsaker till MC-lackering. Omkring 30 utställare. Dessutom är det underhållning av Stig Torstensson, Sopan och lokala förmågor. Dessutom är det ytterligare en mängd aktiviteter för såväl barn som vuxna och servering av bygdens läckerheter. Välkomna!